Den spontana känslan när vi fick frågan var ju att oj, det här är ju jättestort. Och som snabbt då övergick till att vilken möjlighet vi har att exponera truppgymnastik och gymnastik i Sverige. En idrott som har fått oförtjänt lite exponering hittills. Så att, det gick ganska snabbt för oss att bestämma oss att det här är någonting vi vill göra och hoppa på tåget. I nuläget så är vi ungefär 15 stycken i den inre organisationen som jobbar med arrangemanget. Det vi håller på med för tillfället är att knyta till oss funktionärer till de olika grupperna. Vilket kommer innebära att vi kommer att vara en funktionärsstab på mellan 100-120 stycken i slutändan. Som vår ambition är att det här ska bli det bästa mästerskapet hittills. Vill du vara funktionär så är det ju världens möjlighet för att uppleva en häftig arrangemang. Alltså det här är ju första officiella EM:et och det är första gången det går i Sverige. Vi har ett stort behov av funktionärer inom alla områden. Den stora grejen för att vara funktionär är att få vara med och uppleva det här. Men naturligtvis så kommer du få lite saker också. Vi förser dig med kläder, vi kommer förse dig med mat under arrangemanget. Men som sagt, återigen, att få vara där på plats och uppleva det här, det är den stora grejen. Så ta chansen och kom till Malmö i oktober och var med på det här. För publikens del så är det väldigt enkelt att skaffa biljetter. Man går in på www.teamgym2010.se och beställer biljetterna där. Det kommer att vara platsnumrerade biljetter så man kan välja var man vill sitta. Men ni måste vara ute snabbt för det här kommer att bli en strykande åtgång på dem. Biljetterna kommer att släppas ett par veckor efter SM i Halmstad. Det kommer att dominera Malmö också rätt mycket, va? Hotellen i Malmö är ju tämligen fullbokade den veckan med gympatoket folk. Så